Hej. Hej, välkomna till min lilla kanal här på YouTubes. Idag regnar det faktiskt och vi är utomhus. För idag så var jag på en loppis. Här är påsen jag hade. Och här, där kan ni se lite. Jag köpte faktiskt några nya grejer. Som är de här högtalarna. Och det här är... JVC-högtalare. Det är lite svårt att se där. Vänta, den ska bara fokusera. Jag vet inte varför, för den kan typ aldrig fokusera på text. Okej, så där kan ni se. Där kan ni se modellnumret. Och allt det där. Och nu börjar det regna lite mer och Smilla är fortfarande där. Fast de har också en sån här kablar som typ alla andra loppisaktualer har som jag har köpt i alla fall. Vad gör du? De ser ganska så coola ut. De här var bara 50 kronor för båda. Vad gör du nu, Smilla? Jag har ingen aning varför hon är här. Hon bara är här. Okej, nu fortsätter vi med videon. Jag vet inte om den här går att ta av. Det måste jag titta sen. För jag vill få av här och se hur det ser ut där i. Och här står jag lite grejer. Det är faktiskt bashål mitt där. Man kan knappt ens se dem. Och här kan ni se 25 kronor. Det betyder att båda de här var 50 kronor sammanlagt. Och nu är hon vid påsen. Vad gör hon? De här två högtalarna är faktiskt ganska så coola. Jag har inte testat dem än, fast det är en testvideo som kommer nog komma. Hon är bara här. Jag tror hon ska gå in i den här påsen just nu, så jag kanske kan hjälpa hon lite. Nu ska vi se om hon vill smita in i den här lilla påsen här. Jag tror hon kommer gå in där. Ja, det gör hon. Okej, nu har hon sin... Nu är hon där i. Alltså... Nu kommer hon ut. Eller? Hon är mitt här, jag känner hon. Hon är där. Pop, pop, pop. Undrar vad hon gör där inne. Fast... Jag vet inte riktigt vad det finns annars att säga om de här. Fast de här, också en annan grej jag måste säga. De här är faktiskt inte från vanliga loppisen där jag brukar köpa allting. De här är faktiskt från en loppis i Hallsta som var öppen idag som jag aldrig sett förut typ. Så vi ska se om hon, där kommer hon ut. Eller sitter hon fast? Hon sitter fast. Jag har ingen aning hur jag ska rädda hon härifrån. Fast det verkar som att hon fastnar med huvudet. Okej, jag räddade hon. Gå ut nu. Nej! Nu håller hon på att döda den där som gjorde något till hon. Fast det är allt för högtalarna. Jag kanske använder dem till någonting, fast jag vet faktiskt inte om jag ska använda de här. Där står det Japan. Så jag har ingen aning vad jag ens ska göra med de här högtalarna. Om ni har några grejer så jag kan göra med de här nere i kommentarsfältet, så skriv det där nere i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Också likea och prenumerera, ringer ringklockan.